Welcome to RPT Relaxed Playing Technique. This is continuation of Alva's piano lesson, and in this part we work with staccato. When you play staccato, you should train the student to have quick activity in the fingertips. And I use gripping staccato combined with relaxation in the wrists. Har du repeterat något gammalt stycke? Ja. Får jag höra? Mm. Vilket då? Ja. Och här är det ju en annan karaktär. Så där måste man använda lite mer. Det andra är mera det här liksom att fösa ner. Så puff, puff den. Nu är det så här. Först gör du bara. Så du använder lite, på alla de här staccato så är det mera lite, liksom lite mera distinkta toner. Men sen så när du spelar till exempel så försöker du sjunka. Och sen är det tick, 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 tick och så vidare. Ja, du kan ta lite lugnare, förlåt, det var jag. Så. Jättebra. Nu ska vi bara göra en... Det var mycket bra spelat. Vi ska bara göra en övning på det där. Mm. Kan du göra... så här? Där. Och då så använder du mycket kraft. Ja, och där på slutet så kan du göra så. Bam, bam. En gång till tillsammans med mig. Och. Och sen neråt. Ta, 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 ta. Och. Ja, men bra. Andra handen. Då kan du ta den där. Och. Vi tar två på varje, för det är svårare. Ja. Och nu så gör du. Och neråt. Titta. Börja på den. Och så gör så här. Andra handen. Och slappna av. Så, ja, bra. Och sen så en gång till. Bara den handen. Och. Vet du vad? Känn att du är avspänd. Titta på min hand. Jag är väldigt avspänd så där. Fast jag, okej. Och. Krafsa. Samma sak. Aktiva fingertoppar. Aktiva
har fingertoppar men avspänt här. Å. Okej, förlåt. Vi tar därifrån. Å. Snyggt. Och nu tar vi det här tempot. Med samma, behåll själva avspändheten men aktiva fingertoppar. Å. Och ner då. Andra handen. Å. Nu den handen. Lyssna. Och så vidare. Å. Spänn av. Aktivt. Spänn av. Den handen. Spänn av. Bravo. Jättebra. En övning bara. Okej, okay, då ska vi ta och hitta på ett nytt stycke. Men vi tar den här. Eftersom nu håller vi på att öva på just det här. Så det blir jättebra. Det här har Shinichi Suzuki själv skrivit. Det är ett sånt där väldigt signifikativt stycke för Suzuki-metoden. För att det finns på alla instrument. Och det går så här. Och nu har du jättemycket nytta av just den där pittit som vi gör. Så nu, titta här. Bara titta vad jag gör. Din tur. F5, 5, 2, 2. Och använd samma teknik som nyss. Okej, okay, lyssna här. Titta vad jag gör. Jag har händerna lite längre in. För jag vill inte att du ska göra så här. Behöver göra så. Utan du får hålla handen där inne så den här finns där. Kolla här nu. Kan du göra så här? Kan du göra det? Ah, du måste vara mer. Du måste använda. Så. Ja, det gör ingenting. Det är bra. Och sen, jättebra. Lite längre in i tangenterna. Så att du inte halkar av den svarta. Använd. Ja, precis. En gång till. Min tur. Titta på min hand. Nu tar jag lite långsammare. Din tur. Lite här inne. Och sen så kom ihåg det här. Men aktiva fingrar. Alltså stackat. Krafs. Jag ser direkt när du börjar slappna av. Det är jättebra. Jättebra. Okej, kan du göra samma sak och hålla in tummen? Och så vidare. Och sen bara det här. Nu titta. Din tur. En på varje. Behåll själva tekniken. In med tummen. Gör det igen. Och så försöker du när du hittar tonerna bra att försöka komma mer, ännu mer med det här. Och en till. Och sen så gör du. Sen gör man. Tummen, trean. Tummen. Ja, tummen, trean. Tummen. Tummen, trean. Ja, för de är ju mycket, mycket lättare än de här. Fast det är samma rytm. Och sen så gör du så här, kolla. Kan du göra bara så här först? Sjunk ner. Bara så. Och slappna av sen. Och slappna av i så fort. Ja, min tur. Försök använda armens tur. Din tur. Och sen så gör du så här. Ja. Nu försöker man liksom få till någon slags gripstaccato. Fast man gör ett ackord.
jättebra. Sjunk ner. Den och den så. Och. Ja, visst, slappna av. Och sen igen, samma ackord. Slappna av, häng. Och igen. Slappna av. Och sen sjunk ner. Jättebra, häng. Och nu gör du det här. Jättebra. Och försök nu att få lite mera. Och då kan du försöka att ta det långsammare. Jättebra. Och nu så tar vi sista ackordet. Titta. Då får du vara lite längre. Eftersom lillfingret är kort så måste du vara lite längre in i tangenterna. Så. Det är 1, 2 på de två. Och sen in i tangenterna för att nå bra den där. Så man inte behöver vrida handen. Jättebra. En gång till. Nu slappna av lite grann och försök att använda tyngden så här. Och sen så får du sitta så där och en gång till. Slappna av och häng. Och nu kommer det där. Ja, det är jättebra. Gör några gånger så där. Och försök att få gripstaccato. Ja, mera kraftigt så där och sen slappna av i handleden. Så. Ja. Det är bra. Ja, men det är lysande. Jättebra. Nu så du har i läxa att göra första raden. Men var han för sig. Så jag vill bara att du spelar. Titta på din handled och att du har den där krack, krack, krack. Och här att göra hela första raden, då är det 4 såna här. Så här. 1, 2, 3, 4 och 2 såna. Och 2 såna. Kan du göra jättelångsamt 4 stycken och försöka att slappna av mellan varje? Bra. Det är jättebra. Sen skrämmer jag dig nästan. Och sen har vi 2 såna här. Din tur. Jättebra. Och sen har vi 2 tillbaka. I dem. Det kallas G-dur. Lysande. Och sen så får du flytta in handen lite grann. Så där. Och sen så har vi 2 såna här. Din tur. Ja, ah, det är pekfingret där. Så, det är bra. Bra. Ja, ah, det är mycket bra. Och sen så är det G-dur igen. Och sen samma en gång till. 2 stycken sådana. Den och den och den. Det är jättebra. Ja, ah, det är lysande. Och så avslutar man med 2 G-dur. Så du har första raden bara höger hand, bara vänster hand och spela långsamt och försök att hitta det här och det där. Och kombinera det så det blir, du ser, tsch, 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 och tick, tick, tick. Bra. För om vi gör så här så kommer din teknik att bara gå så snabbt upp istället för att du försöker att spela fort. Och lära dig hela melodin. Och det här är ganska lite att öva på för dig. Så sitt och gör det väldigt så här. Så. Kombinerat med att tänka på klangen och spela Vinter Adjö. Så den bara blir så där, du vet. Så du inte behöver fundera på vilka toner du ska spela. Bravo. Och sen så sight reading. Så nu skriver jag här. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10:e, 3:e. Upps, 20. Så, bravo. Jättebra. Väldigt bra receptivt upptaget de här tekniska grejerna. De är fina med mig. Ja.